mycket starkt. Där var Gio pressad. Långt tillbaka. Två poängsledningen igen. Lång tur, retur. Och vilken backhand. Kör upp då. Två stoppbollar i rad. Det är inte möjligt. Det är inte möjligt, Wallner. Man kan inte göra så. Vilken boll. Nu är det tror jag det är klart. 15-18. 16-18. En poäng till nu. Så har du 19-16 och egen sorg. Så tänker Wall. Bra servretur. Strålande servretur. Där satt Säv, Jean-Michel. Och han håller på, det vet jag. Han håller på Sverige. Och vem gör inte det? För nu har Wallner 19-16 egen serv. Och då har vi chansen att få ett avgörande tillstånd i den sista matchen mellan Jörgen Persson och Wang Tao. Vi har inte några pågått i över 2 timmar nu. Nu kommer en svår serv. Så ja. Får han attack. 4 stycken sätter matchbollar. Jan-Ove Wallner. Jag visste väl att man kunde lita på dig, tänkte jag säga. 3 matchbollar kvar. Jag fick upp honom för långt. Så ja. Visst kunde man lita på dig. 21-17. Trupp. Snudd på utklassning. I första set, 21-13 till Mavenge, så tar Wallner det här. Och han gör det alltså på kinesisk mark.